Glaset är så oerhört spännande för det är ju genomskinligt och osynligt. Och vad finns det som kan vara en större utmaning än att gömma en funktion? Att ha den framför ögonen men ändå ska den inte synas. När jag berättar för mina barn vad jag håller på med så brukar jag säga att tänk att jag jobbar med framtiden. Jag jobbar med liksom att förbättra samhället och hur vi ska få det bättre. Både du och jag och även alla andra. Det är det som forskningen handlar om och det är därför forskningen är så fantastiskt spännande och intressant. Det blir inte bara ett jobb, det blir en jobby. Sanden är som tid eller inte. Så vi kapslar ju tid i vårt glas. Den är ju jävligt bra den alltså. Eller hur? Jag stod och såg på den här. Det är något som inte många tänker på, men glaset har ju blivit en förutsättning för den här moderna tekniken med smartphones, surfplattor, till och med tv-apparater. Det är ju oerhört spännande för oss som jobbar med just glasforskning. Ja, här har vi ett antennfönster. Och det är inte bara vilket antennfönster som helst, utan just det här är ett wifi-fönster. Så att vi bygger upp ett wifi-nät, men vi använder fönster som antenn. Så man kan koppla upp sig på internet? Ja. Wifi. Ja, men precis som en vanlig router så kan man koppla upp sig mot internet och surfa här vid. Vi är ju väldigt framträdande när det gäller glas och innovativa glasprodukter. Och vad det gäller fönster så kanske vi är världsledande till och med vad det gäller att spänna bågen på U-värde och energivärde på fönster. Vi tillsammans med finländarna ligger nog längst fram när det gäller detta. Glas idag är inte någonting som bara sitter i ett fönster för att skapa ljus in i ett rum och man kan skapa utsikt från rummet. Utan nu vill man ha fler funktioner i glasen. Företagen som vill satsa på mervärde på produkten och vill vara med i utvecklingen och i framtiden, de behöver ju Glafos hjälp. Därför att Glafo, de kan ju leta material, testa material. Dessutom så är det ju så att glaset är transparent och materialen man vill använda i glas ska ju dessutom också vara transparenta. Så mycket nu när vi börjar med elektroniska funktioner i glasen så vill man ha elektriskt ledande kretsar till exempel som dessutom är transparenta. Och där jobbar ju Glafo i framkant och vet vad man ska leta material och kan utföra tester så vi säkerställer en produkt som när den hamnar på marknaden verkligen fungerar. Har du bilder nu eller rullar det? Ja. Lite bort. Det vet man inte, jag står nästan. Det finns en film om det, Total Recall. Där springer de runt omkring i det här moderna samhället, hypermoderna samhället och måste kommunicera med någon. Då, det de gör, hjälten han säger find a glass. Och han springer runt och plötsligt hittar han ett glas och han tar på det och vips så kommer alla funktioner upp. Bara av hans biotekniska sensorer i handen eller liknande. Det är en liten vision om framtidsgrej att vilket glas man än har i världen runt omkring sig så kan man sträcka ut sin hand, sätta det på, sätta handen på glaset och så händer någonting. Osynligt, det syns inte, men den är där, funktionen, utan att synas.